Att det är ju med en förfärlig känsla av déjà vu som vi ser i kvällens nyheter från Berlin. Vi hade ju en lastbilsattack i franska staden Nice den 14 juli på själva nationaldagen i Frankrike i somras, då ju över 100 människor dödades när en fransk man av tunisiskt ursprung mejade ner folkmassan med en lastbil. Och det är väl möjligt att något liknande hänt nu. Nu har jag inte sett en bekräftelse att man vet vad det egentligen är som har hänt. Det finns väl fortfarande en liten möjlighet att detta trots allt kan vara en olycka. Sånt har hänt tidigare, att lastbilschaufförer har fått hjärtattack. Vi hade en sån incident i Storbritannien för inte så länge sedan där flera dödades. Men det mesta tyder väl dessvärre på att detta är en medveten attack. Har någonting liknande tidigare inträffat i Tyskland? Ja, inte med lastbilar, men däremot har de ju haft flera terrorincidenter i år faktiskt i Tyskland. Att en man som gick till attack på ett tåg, det var även en självmordsbombare som sprängde sig. Han var väl den enda som dog. Vi hade en skottlossning i München i somras, men den visade sig inte vara direkt relaterad till IS eller islamistiska rörelser. Och Mats Larsson, om det visar sig att det här är en medveten attack, vad kan det få för konsekvenser i landet? Ja, så detta är ett år som började svart för förbundskansler Angela Merkel med attackerna i Köln, där en stor folkmassa, många av dem tyskar av nordafrikanskt ursprung, sexuellt antastade kvinnor som kommer till Köln utanför katedralen där för att fira nyår. Och sen har vi haft ett år med flera incidenter, och sen nu om detta kommer som slut så är det värsta möjliga mardröm, skulle jag säga, för Angela Merkel. Det är hon som 2015 öppnade Tysklands portar för 1 miljon flyktingar. Det rådde något av en välkomstkultur i Tyskland under hösten 2015, men det har sen satts under hård kritik. Högerpopulistiska alternativet för Tyskland växer sig starkare i mätningarna. De är öppet invandrarkritiska, och en sån här attack, om den är terrorrelaterad, kommer givetvis ytterligare att öka de krafterna. Angela Merkel meddelade för inte så länge sedan att hon ställer upp igen för ett fjärde val i Tyskland. De går till parlamentsval i september nästa år, och den här typen av attacker gör henne inte populär. Mats Larsson, Expressens utrikesredaktör, alltså med oss från Berlin. Det finns alltså uppgifter via flera internationella nyhetsbyråer som gör gällande att det rör sig om en medveten attack. Mats Larsson med oss från London alltså. Har Tyskland haft något terrorhot riktat mot landet så vitt vi känner till? Ja, så Tyskland, precis som de flesta länder i Västeuropa, lever med ett latent terrorhot. Faktum är att amerikanska UD för inte så länge sedan gick ut med en varning till amerikanska turister att undvika den här typen av arrangemang, som exempelvis julmarknader i Europa, under den här tiden, just av rädsla för att IS möjligen planerade att slå till mot dem. IS har ju stött på flera militära motgångar i Syrien och Irak den senaste tiden. Men den här typen av attacker, om det är en terrorattack, du behöver ju inte ens automatvapen, du behöver inte bomber. Det räcker med en bil, det räcker med en lastbil för att orsaka stor förödelse. Vi har minst 9 döda i Berlin denna kväll. Vi hade över 100 döda i Nice i somras.